Nolby i Kungsbacka som är riktigt snabb. Han är över 263. Det är Melke Nolby som är snabbast in i första kurvan. Sen tror jag det är 923 Dean Wennerlund. Också han från Kungsbacka på en annan plats. På tredje plats 604 Frej Lindberg från Ängelholm. På fjärde plats 387. Också han är från Ängelholm, Oskar Nilsson. Men i täten ut på tredje rakan. Ser vi 263, Melke Nolby, följt av 923, Dean Wennerlund. Sen på tredje plats 604, Frej Lindberg, Ängelholm. Och även på fjärde plats 387, Oskar Nilsson ifrån Ängelholm. På femte plats ifrån Solum, Johan Petersen. Men i ledning 263, Melke Nolby, han tar hem hitsegern.